Tidigare på Total Drama Island. Deltagarna letade efter skatter och undertecknad gjorde en imponerande insats som pirat. Men det här var ingen vanlig skattjakt. Några deltagare satte livet på spel för att få tag på sitt pris. Medan Jeff satte sin mage på spel och gjorde något som skulle få de flesta människor att spy. Men till slut fick de som kämpat hårdast sin belöning i skatter som i efterhand antagligen inte var värda besväret. Ja, förutom Heather, som för vilken gång i ordningen lyckades vinna det enda osårbarhetspriset och undvika att bli utröstad. Under tiden spårade Trent och Gwens kärlekståg ur med besked tack vare Heathers intriger. Och det var Trent som fick gå på plankan. Vem blir nästa olyckliga deltagare som lämnar skammens brygga? Vem tappar förståndet? Vem tappar matlusten? Svaren i det mest chockerande avsnittet av Total Drama Island. Mamma, pappa, jag mår bra. Tänker på er varje dag. Ni frågar mig vad jag ville bli och nu vet jag hur jag vill leva mitt liv. Jag vill ju bli kändis. Jag vill leva i solens sken. Det här vinner jag utan problem. Jag satsar allt så gör plats på scen. Nu ska ni få se. För jag vill ju bli kändis. Total Drama Island. Jag är så glad att de tog med dunderdruvläsk i din belöning igår, Heather. Det är verkligen min favorit. Det enda som jag verkligen har saknat här på ön. Jag kan inte fatta att LeShawna strimlade mina kläder. Det här ska hon få betala för. Fast du stal ju Gwens pojkvän. Det är typ rätt allvarligt. Håll tyst! Hur kan du dricka sånt sockervatten? Heather är min bästa vän här på ön. Alltså visst, hon tar min mat och lånar mig mina kläder och förolämpar mig. Men det är sånt som BKV-are gör. Bästa kvinnliga vänner. Vem bryr sig om vänner? Här i världen finns det herdar och sen får. Och Lindsay är ett superfår. Bä! Jag tror faktiskt hon respekterar mig och mina strategiska idéer. Jag har flipflops med mer hjärna än henne. Men visst, hon är användbar nu, så hon får vara. När jag inte behöver henne längre, dumpar jag henne. Ärligt, nu får du sluta tänka på Trent. Jag vet, men jag saknar honom så mycket redan. Okej, Shane. Inget lägre ett brustet hjärta som att hämnas. Dagens utmaning kommer att bli den gamla hederliga leken kurra gömma. Ni får 10 minuter på er att gömma er innan Chef Hatchet kommer och letar. Med sin bakgrund inom armén och en doktorsgrad inom människojakt är han unikt kvalificerad för att göra den här leken plågsamt svår. Vad är det för vattenpistol? Badvaktstolen är målet. När han hittar er kommer Chef försöka träffa er. Om ni kommer undan då kan ni försöka springa i säkerhet. Men om han fångar er på vägen blöter han ner er. Så vi ska bli nerskvätta med lite vatten? Oj, vad rädd jag blir. Du kan väl demonstrera, Chef? Inte på mig, hörru! Så hur kan man vinna leken? Ni har 3 val här. 1. Bli inte upptäckt i gömstället. 2. Spring i säkerhet innan Chef träffar dig. 3. När du blir tagen, hjälp Chef att hitta andra deltagare. Gör något av dem så vinner du osårbarhet. Allt klart? Ni har 10 minuter på er. Kör!
Lindsay, vad är det bästa du kom på att gömma dig under täcket? Luring! Det här är inte ens min säng! Jo, Chef Hatchet! Knack, knack! Vem är det? Alla världens tittare! Alla världens tittare, vem? Du måste gömma dig mycket bättre än så om du inte vill bli tagen. Va? Jag gissar att hon är först ut. Hej grabbar! Skönt gömställe! Yeah! Lyssna grabbar, vi har ett problem här, okej? Det finns 6 tjejer på ön och bara 4 snubbar. Jag vet! Sköna odds! Nej Pucko, dåliga odds. Om jag har märkt det, då kommer de förr eller senare också att märka det. Och när de gör det, då kommer de att plocka oss en efter en. Vi måste göra något åt det. De är inte direkt bästa vänner. Minns du i morse? Vem satte på varmvattnet? Åh, förlåt! Ja, jag vet inte grabbar. Bridget och jag är nästan tillsammans. Det känns fel att gå med i en pakt utan henne. Ska jag berätta hur det är med kvinnor? Alla är systrar och när det blir allvar, då kommer de att hålla ihop. Har du aldrig sett en tjejfilm förut? Ja, jo, men... Lyssna, det är nu det gäller, innan de har fattat. Medan vi har ett överraskningsmoment. Jag är bara inte säker. Är du säker nu? Okej. Vi bildar vår egen pakt. Wow, Duncan. Ungdomsfängelse har gjort det till en läskig snubbe. Bra. Nu när alla är överens kan vi ena oss och rädda oss undan utröstningen. Överens. Är du med då? Jag är så peppad! En pakt för snubbar! Vad mäktigt! Så manligt! Yeah! Kom hit! Okej, Gitta nu. Va? Jag var här först ju. Det här är mitt gömställe. typ att vi ska gömma oss tillsammans. Va? Och vad gör du här, va? Hitta ett eget gömställe. Utmaningen heter kurragömma, inte kurragöm er i grop. Men...
Jag älskar mitt program. Gräv ner i ett hål, klä ut det till en kanot. Jag bryr mig inte. Bara gör det någon annanstans. Det här är mitt kök. Det vill säga förbjudet territorium. Ta henne! Du hörde visst det, va? Jag behöver egentligen inte spruta ner dig, men... Snälla, spruta! Men kom hit nu! Wow! Antingen har jag fått solsting eller så pratar fågeln med mig. Vad gör du på mitt gömställe, man? Ditt gömställe? Det är mitt! Kan du fatta hur svårt det var för mig att ta mig upp hit? Du, vi är polare, men... DJ, klarar du dig? Jag landade på mina nycklar! Ni två är verkligen ute. Du, jag har en idé. Eftersom de är två kan väl jag ta fast en av dem så kan vi båda bli osårbara. Du, jag har en idé. Hitta egna.
Owen och DJ i stugan, så då är jag väl typ osårbar nu. Mitt jobb här är klart. Gwen, lika snygg som alltid. Nu är du ute. Jag undrar var Duncan har gömt sig. Hur ska jag veta? Det är inte som att snubbarna har bildat en bara snubbarpakt eller något. Okej, de har bildat den, men jag är inte med i den. Okej, jag ger upp. Det finns en pakt, jag gick med och jag borde inte berätta, men det gjorde jag. Så är du nöjd nu? Wow, där fick jag verkligen sätta press på dig. Okej, lägg av då, du tog mig. Det var väl allihopa då? Men Leshana då? Leshana, vi har letat överallt. Vattnet. Varför tog det sån tid, Raring? Okej allihopa, spelet är slut. Dags att välja en loser som vi ska skicka hem. Kan du höra oss där ute, Bridget? Ja då, Ledsen att du får stanna ute, tjejen. Men din stank är bara för mycket. det gör inget. Jag förstår. Killarna går ihop emot oss. Och fast det får mig att vilja få upp min lunch måste vi rösta som en grupp om vi ska ha någon chans att vinna. Ja, jag tycker vi röstar ut Duncan. Han är elak och det kan jag säga till honom. Låter helt okej. Jag litar inte på den brottslingen. På tal om tillit. Jag litar inte på Owen. Han är alltid glad och ler. Det är läskigt och onaturligt. Jag säger honom. Lindsay? Owen, ja. Ja, men Owen är typ den snällaste killen på ön. Och han är asgrym på kanasta. Har ni spelat det? Det är så kul! Det här är faktiskt en utslagstävling, inte en fest. Vi måste rösta ut någon för att vi ska få vara kvar. Ja, du kan väl rösta med oss, Sissi? Vi blir typ BKV. Bästa kvinnliga vänner. Okej, Du vet att hon dumpade efter röstningen. det är sant. Det gör hon. Aj! Ah! Okej, det var en begränsad upplaga. Jag kan aldrig få tillbaka det nagellacket. Jag börjar typ tro att kanske Heather inte är någon snäll person trots allt. Är ni med? Nej, Bra, då får det gå som det går då. Visst! Då är vi överens. Vi röstar ut Bridget. Nej, vänta! Hon kan faktiskt vara en tillgång för oss. Jaså? Så du gillar hur hon luktar just nu? Varför inte rösta ut Heather? Hon gillar ju knappast någon utav oss. För att vi inte kan. Hon vann osårbarhet igen. Dessutom gillar alla Bridget. Och hon är bra på sport. Vi kanske inte ens får en chans till. Alla som tycker ut med Bridget... Då är det avgjort. Det här är killarnas pakt. Jeff? Det finns bara 2 marshmallows kvar på fatet. Var och en av er fick många röster. En av er får åka hem ikväll och inte komma tillbaka. Någonsin. Nästa marshmallow går till... Owen. Wow! All right! Och kvällens sista marshmallow går till...
Duncan. Okej, det var typ en chock. Jag är chockerad, fast jag visste svaret. Bridget, jag kommer sakna dig! Jag med! Så du röstade inte ut mig? Aldrig! Inte? Jag skulle aldrig rösta ut dig, babe! Du är min tjej! Ja, jag tror på dig. Okej. Hej då! Godnatt, boys. Godnatt! Sov gott, Jeff. Ja, godnatt.